sjunger i rullen. Härligt. Ja. Ja, jag vet. Och han har tyngd bakom sig så han behöver inte ta i så mycket för att komma ut. En radiostyrd båt där. Riktigt grann fisk alltså. En tre. Lite över tre. Sån fin röd rand har han verkligen. En klockren röd rand alltså. Ja, den var jättefin. Det var inget fel alls på den. Den är som en liten lax. Roligt skulle vi inte ha en. Vad är det för jävla moln då? Så inte så ljus ut. Borde han vara färdig? Nej, inte riktigt kanske. Han har nog inte jättemycket kraft kvar. Eller? Jag kan hjälpa dig ihåg om du vill. Det går nog bra själv. Ja. Nej, det är klart.
Jobbigt att han fick nya krafter och någonting där. Han svalde en trollslända. Som han hade liggande sin mungipa. Jag tar den. Jag kan ta den. Den här. Ja, det kan jag. Ja, då kan du hålla spöet bättre. Fyra kilo eller något. 3,5 eller något. Jag kan inte tänka mig att den är mindre än det. Ja, hur går det? Okej. Grattis. Ja, vad roligt. Ja, det är inte alltid. Ja. Har du något att banka med eller? Nej, jag har inte. Ja. Nej, den skulle nog, då skulle nog tafsen gå av i sådana fall. Inte jättehårt. Nej, men har man bara spänn på. Håll upp. Slem. Ja. Ja, det skulle fått upp det här. Två nio vägde den. Två nio? Ja. Det är riktigt fet. Ja. 3 kilo alltså. Ja. Det är kul. Ja. Han tog väldigt fet den här.